Ja, hej publiken. Hur många av er är bibliotekarier? Nästan alla, men inte riktigt. Ja, men vad kul. Det är ju jag då som är Sanna, vilket ni kanske kunde misstänka av traditionell könskodning. Och det här är David. Hej! Hej David! Vem är du i förhållande till Bäckbys bibliotek och spelsatsningen? Ja, jag är då från Bäckby bibliotek som ligger uppe i Västerås. Det är kanske inte ett bibliotek, en del av er kanske har hört det förut, det är inte ett bibliotek med det bästa ryktet. Runt 2015-2016 så kom det en massa rubriker om ett bibliotek som hade tappat kontrollen, där ungdomarna hade tagit över, där kriminaliteten rådde fritt, och det gjordes en massa insatser om att vi var tvungna att dra ner på öppettiderna och ta in väktare och det hela och det andra. Så att Bäckby bibliotek har en lite brokig närhistoria. Men om vi spolar fram ett par år efter det, fram till 2018, så har de delarna försvunnit till stor del. Det är inte så mycket bråk och stök kvar. Däremot så har vi ett bibliotek som är inte mår så bra och ganska dåligt rykte, så folk vågar sig inte riktigt dit. Så vi behöver hitta på lite nya idéer på hur vi ska locka folk. Och det var då jag kom in med den här brädspelssatsningen då, som vi ska prata om idag. För det var en av metoderna som vi använde. Ja, men jättespännande. Jag är både brädspelare och rollspelare och har anknytning till Västerås, så det här ska bli jättekul att höra om. Men vad är den här brädspelssatsningen då? Vad är det ni har gjort på biblioteket? Ja, tanken är att spel i allmänhet är ett verktyg som inte används så mycket i biblioteksverksamheten i Västerås. Så tanken var att få in det som någonting vi kan ha både som verktyg för oss själva i de uppdragen vi har, men också som ett medie som vi kan ha till utlån och sånt till besökare. Så att det både är i event vi håller i och att man kan ha det som en kulturform som folk kan ta del av gratis. Ja, och hur går det till? Kommer man dit och spela? Hur ser det ut idag? Ja, det finns, vi gör på lite olika sätt. Dels så har vi då köpt in en massa spel som finns i bibliotekslokalen, så man kan komma dit och spela på plats. Man kan låna med sig brädspel hem. Men vi anordnar också olika evenemang. Vi har återkommande spelkvällar varje vecka. Vi har lovaktiviteter på, både på brädspel och på rollspel och på lite olika varianter som vi testar. Men tanken är helt enkelt att använda spelen som mer av ett verktyg i det läsfrämjande, i det språkstödjande och i kulturförmedlingen, som är klassiska biblioteksuppdrag. Och hur kom det sig att du sa, ja, men nu ska vi ha brädspel? Hur såldes det här in? Hur gick processen till? Ja, det finns ju både professionella och personliga skäl till det. Rent professionellt så tycker jag att brädspelen tickar i ganska många rutor när det gäller vårt uppdrag som bibliotek. Man kan som sagt använda det i läsfrämjande syfte. Biblioteken kan öppna dörrar till att man vill läsa mer om den världen spelet befinner sig i. Det ökar läskunskapen i och med att man kanske inte läser perm till perm som en bok, men man måste sätta saker i sin kontext. Man får action cards eller vad det kan vara. Man måste fatta vad det är som händer. Det är en sorts läsförståelse det också, så man kan använda det på det sättet. Man kan använda det på språkcafén ifall man får slut på saker att prata om, vilket händer ibland. Så kan man ha ett spel och samlas kring så att man får något, en knytpunkt till det hela. Men det finns mycket saker man kan göra med spel, och personligen så har liksom spelen alltid varit där. Det var så jag själv lärde mig läsa till stor del. Det var så jag lärde mig engelska, både brädspel och tv-spel och sånt. Så jag tänkte att varför inte prova det här på biblioteken? Jag tycker det låter som en grej som verkar funka. Och det har gjorts på andra bibliotek innan med framgång, så att jag tänkte att vi kan testa det i Västerås också. Var det lätt att sälja in det här, att det skulle bli av? Jag hade tack och lov en väldigt öppen chef som vill liksom vara sugen på att vi måste hitta på saker ute på Bäckby. Det kan inte stå så pass still som det gör just nu. Vi behöver ha besökare. Så då var min plan att om vi kör nu på brädspel och gör oss till spelbiblioteket, så kan vi nischa in oss här i stan. Så blir det inte bara en grej för närområdet, utan folk från resten av stan kanske också kan hitta dit. Ja, och hur länge har ni hållit på nu? Det är fortfarande ganska färskt. Det är, tror vi fyller ett år på den här satsningen nu i slutet av september. Så att det är fortfarande lite i uppstartningspunkten. Men det har varit en lovande start ändå. Utlåningssiffrorna är bra. Det kommer bra med folk på våra event. Så att det ser lovande ut än så länge. Ser ni något resultat av det här nu? Har ni gjort någon utvärdering nu efter ett år? Ja, sen vet jag inte ifall jag kan ge mina älskade brädspel hela äran. Det har ju gjorts andra saker också, men statistiken går åt rätt håll. Besökarna blir fler, utlånen blir fler, så att det ser bra ut.
Och vad tror du är framgångsfaktorerna då till att det har ökat och att ni får fler besöksantal och mer utlåningar? Dels så tror jag att det tilltalar kanske en annan grupp. Det är många som blir förvånade när de hör, för de flesta när de hör bibliotek tänker ja, men det är det där, den där bygden där det står en massa böcker, de kanske har någon gammal DVD-film eller något, men de tänker inte på att det kan finnas andra saker som kan finnas där också. Så att vi har fått lite nya stammisar som inte var på biblioteket innan, men som nu använder spel tycker jag om att låna, så att då kommer de dit och då får även bieffekter av att de berättat för sina vänner och sånt, så att det har fått lite spridning i närområdet på det sättet. Har det blivit något annat? Har ni pratat om det här inom biblioteksverksamheten bland personalen? Vad säger de andra? Ja, men det börjar få lite spridning. Jag vet att så sent som i förra veckan så började några av mina kollegor ut. Det här är ju ett litet stadsdelsbibliotek ska sägas, i en större biblioteksorganisation på 6 bibliotek, 7 om man räknar med bokbussen. Vilket vi ska göra, för annars blir de så arga på mig. Men några av mina kollegor har nu också börjat köpa in spel. Så att det börjar bli en grej runt om i stan också. Folk ser att det ger effekt och de vill också prova det. Vad skulle du vilja ge för tips till andra bibliotek som skulle vilja göra liknande satsningar? Se till att ha en tanke bakom vilka spel som köps in. Alltså dels rent praktiskt. Är det för mycket småprylar så är det ett himla bök att hålla på med. Man kan ha ett par sådana spel, men ifall du bara köper in svåra strategispel med tusentals delar så kommer saker försvinna. Och försök ha så brett utbud som möjligt. Det är hyfsat bra spridning i vilka spel som lånas ut, men det är också vissa som märks att ja, men det här är det som verkligen funkar. Till exempel förskolorna och riktigt små barn lånar väl, de spelar borta hela tiden, så Babblarna och sådana grejer. Men även mellanåldern, så mellanstadiet typ, de spel som riktas över den åldern funkar också bra. Strategispelen och de svårare vuxenspelen lånas, men inte riktigt i samma grad. Ja, har du några mer tips på vilka spel då? Du sa Babblarna. Babblarna är en höjdare. Det är bra spel. Finns det fler bra spel då? Vilka är era hits? Ja, jag har använt lite olika spel i olika evenemang. Utlåningsmässigt har jag faktiskt inte riktigt koll på vilka som går bäst. Men om man ska kolla på till exempel språkcaféer där man har att man ska träna språkstödjande aktiviteter med folk, så har jag märkt att samarbetsspel av olika slag är väldigt bra. Inte att man kör mot varandra, utan det är gruppen mot spelet så att säga. Till exempel Pandemic, när man ska bekämpa en sjukdom tillsammans, så funkar väldigt bra. Rollspel är svårsålt, det är en lite mer nischad marknad. Det funkar i vissa grupper, men till den breda massan så är den svårare att sälja in. Men i riktade lovinsatser så har vi fått det att funka hyfsat också. Men ja, men vad spännande. Samarbetsspel alltså, när man då samtalar med det helt ja, enkelt. Ja, men precis. Som en social grej mer. Ja, precis. Men just de här, men ni har de använder spelen i språkcaféer då, är det. Hur kommer ni, är det lätt att introducera att de ska spela spel när de är där? Eller hur gör ni på under själva språkcaféerna? Det är kanske inte något jag slänger fram första gången jag träffar en person, utan det är när man märker att man har träffat personen, de har kommit på att träffa dem, men man börjar känna varandra lite, så kan jag börjat introducera det lite. Vi har inte haft några riktade, nu är det spelkväll för nyanlända. Sådana event brukar sällan bli så populära. Det blir svårt att nå ut i det. Men när man liksom börjar lära känna varandra lite, så spelar ju ett trevligt sätt att umgås. Det är ett bra sätt att träna på språk. Så jag tycker det är en bra kombination. Ja, absolut. Och det var en hel del förskolor som lånade, nämnde du också. Du nämnde lite kort om olika event och sådär. Vad gör ni för typer av event med det här brädspelsatsningen? Ja, det är ju dels då de återkommande, att det är spelkvällar och öppet och så vidare. Men det är främst runt lovaktiviteter på de stora, på läsloven och på sommarloven och på höstloven och sånt. Och för olika högtider, till exempel när Harry Potter fyllde år, så hade vi en kurs i försvar mot svartkonster som avslutades med att de fick köra ett litet rollspelscenario där de skulle jaga trollkarlar. Så det går liksom att knyta in i lite olika saker ifall man lägger manken till. Och eftersom vi ändå sitter på Sverokscen här, så är det också intressant att, ser ni någonting, är det några som har velat börja starta föreningar när det kommer till det här, eller hur ser föreningsverksamheten ut?
Vi har faktiskt ganska bra samarbete med en Sverok-förening i stan som heter VÄS. Så de dyker upp ibland på de spelkvällar, de event vi har och hjälper till. För de har ju mer expertis i det här än vad vi har. De är spelintresserade. Så de hjälper oss och dels att dra folk och att hålla i olika event. Så att det, föreningslivet är, det finns fler spelföreningar också, men det är de som är de stora. Så att vi har lite samarbete med dem. Hur startade samarbetet med den här lokala föreningen? Just i det här fallet var att jag kände ordföranden, så det var ganska tacksam. Men Sverok är ju en ganska bra kanal att gå igenom. Alltså, ni har ju kontaktuppgifter till lokala spelföreningar och sånt. Så att, och de är, i min erfarenhet vill ju nå ut till fler spelare, så det är oftast bara att mejla så får man någon slags kontakt. Ja, jag är också ideellt engagerad och har haft en hel del samarbete med olika bibliotek. Inte just i Västerås, men andra. Och det brukar vara väldigt lätt att få ett bra samarbete. Och det är ju ett bra sätt både för föreningar att nå ut, men också för biblioteket att få ta del av den kunskapen som föreningarna sitter på då. Precis. Mm. Men vad har ni för planer för satsningen nu då? Vad ligger framåt? Ja, den är ju som sagt fortfarande lite i en utredningsfas. Vi har hållit på i drygt ett år, så vi håller på att kika på vilka delar som har funkat och vilka som kanske behöver tänkas om. Vi har lite nya projekt på gång, men det är inget som är helt spikat att det här vi ska göra. Vi har lite rollspelsgrejer på gång, för vi har fått några spelgrupper som har riktat in sig mer på det. Och då tänker vi att det här ska vi uppmuntra, för det kanske kan få mer spridning. Men det är ingen jättestor ny grej på gång, utan vi ska försöka etablera den här grundgrejen först. Och sen får vi jobba vidare därifrån. Du nämnde att det var några saker som har fungerat bra. Vilka saker tycker du är det som är det som har fungerat bäst som ni vill fortsätta med? Ja, några kollegor till mig har just förskolorna åker runt till dem och har något som heter Baby Bubble. De ska få pris för det här på mässan någonstans. Och då har de blandat in då babblarna och olika moment där. Vilket också har lett till att förskolorna har kommit till oss och lånat andra spel och böcker som vi har. Så det får spridningseffekter. Så just rikta spelverksamheten mot de mindre har funkat väldigt, väldigt bra. Det var något jag inte riktigt var med på, men det är en positiv bieffekt. Är det någonting som ni ser att ja, det här behöver vi nog twista om lite eller göra annorlunda? Ja, de öppna spelkvällarna som vi har varje torsdag har inte fått jättebra ruljans än så länge. Så är det ju med ganska många biblioteksevenemang. Ena veckan kommer hur många som helst, ena veckan kommer ingen. Men vi har liksom inte fått någon kontinuitet på det än. Jag vet inte ifall det är någonting som tar sig med tiden eller ifall det behöver utvecklas fler idéer kring att vi behöver ha att det händer saker. Men den har inte riktigt flygit på det sättet som jag hade hoppats. Nej, okej. Okay. Vad tror ni att det beror på då? Dels så ligger biblioteket ganska off. Det är ju en bit utanför stan i en stadsdel. Så de som skulle komma på en sån träff är ju kanske kidsen i närområdet. Och de har vi inte riktigt lyckats nå än på det sättet. Vad har ni för drömmar då? Om du skulle se 3 år framåt, var är den här satsningen då? Vad är drömscenariot? Hur ser det ut? Nej, men min förhoppning är att det här ska sprida sig till resten av organisationen också. Att vi kan få det här, att spelen kan användas mer som ett verktyg i det dagliga arbete vi gör. Att folk inte är rädda för att prova nya grejer med det. Att man kan se det som vad det faktiskt är. Ett trevligt sätt att umgås på och ett verktyg för de biblioteksuppgifter som vi har. Så jag hoppas att det ska visa sig att den här satsningen har burit frukt, att det funkar och att fler kollegor hakar på också. Ja, men vad spännande. Det ska bli jättekul att se vart ni landar någonstans. Ja, finns det något mer som du vill tipsa om eller lägga till kring det här? Nej, om man funderar på om man ska sätta igång med brädspel på sitt bibliotek, se till att göra grundarbetet ordentligt först. Sortera upp allting så att ni har allting. Ja, men så här vill vi att vår utlåning ska funka. Så här sorterar vi upp innehållet. Ska allting vara ute i lokalen eller ska vi dela upp det så att bara lådorna är där ute? Ha den grejen på plats först, för annars blir det jäkligt rörigt att få ihop det i efterhand. Så innan allting är redo för utlån, så se till så att grundjobbet är gjort, så blir det mycket, mycket enklare sen. Det är sluttipset då. Om man vill veta mer då om det här och kanske ha lite fler frågor, hur gör man då? Man får jättegärna kontakta mig om man vill ha tips på olika aktiviteter vi har gjort och sånt, eller ha mer detaljerade saker på vad vi gör. Det blir lite diffust när man kör i en sån här form. Men ni får jättegärna mejla. Min mejladress är david.vegemo@vasteras.se, så kan jag skicka lite material som vi har använt och sånt. Eller bara hugga mig nu på mässan så kan vi prata mer.
Toppen. Tack så jättemycket, David. Ja, ska bli kul att se vart det landar. Ja. Tack. Nej, men, oj, tack.